Big Mac har miljarder fans över hela världen. Under mer än 50 år har den skapat popkulturell historia. En legend med 100% nötkött och den mytomspunna såsen. Nu finns Big Mac för bara 39 kronor på McDonald's. Ja, vi har börser som andas ut. Det är lättnadsrally både i USA och Asien. Detta efter att Fed har återupprepat budskapet om 3 räntesänkningar i år. Och sen har vi också en stor börsnotering i USA. Det är torsdag den 21 mars och ni kikar ju på Börsmorgon. Ja, varmt välkomna allihopa i dagens program. Som sagt, mycket att prata om. Stora rabatt när Nobia fyller på kassan. Börsnoteringar på båda sidor Atlanten. Och så då ett nytt rekord på Wall Street i form av S&P på över 5200. Det här ska vi fira tillsammans med Esbjörn Lundevall, SCB, och Uff Pettersson, Dagens Industri. Esbjörn, hur firar du rekordet? Jag vet inte hur jag firar, men jag ser fram emot en stark börsdag med kanske fastighetssektorn i ledningen här i Stockholm. Varför du firar med att gå och titta på hockey? Det går inte lika bra där. Du menar Nybro? Mm. Nej, vi ligger under med 2-0 mot Brynäs, men det är 2 hemmamatcher, så jag har inte gett upp hoppet om det här alls inte. Nej, gott hopp finns. Ja. Härligt. Särskilt efter Fed. Ska vi säga något om Fed igår också? Jag får väl säga det som var nytt bland siffrorna där. Dels så höjde man BNP-siffran ganska rejält för 2021, över 2% tillväxt, och sen så bekräftade man 3 räntesänkningar i år, och sen så drog man bort en räntesänkning 2025 då, så vilket då skulle uppfattas negativt. Men det som gjorde att marknaden tog fart då, det blev ju liksom bättre och bättre ju längre kvällen gick igår. Det var att man kände att liksom Powell inte ska stoppa den här festen, utan att han var ganska försiktig i sina, för säga, han var väl liksom, ska vi säga, lite försiktig. Alltså det var inte så att han, ibland har han ju gått ut och liksom försökt liksom tillrättavisa marknaden på något sätt, men det gjorde han inte, tyckte jag inte igår på det sättet. Vill du fylla i det här, Esbjörn? Nej, jag skulle bara säga att jag tror inte, alltså som, för den som vill ha en stark börs, så hade man knappast kunnat hoppats på något bättre än det vi fick igår, skulle jag säga. Behåller de här 3 sänkningarna, medger mig utan att vara allt för bekymrad över att det har varit några bakslag i inflationsstatistiken på senare tid. Och sen då ser vi ju som marknadsreaktionerna, de är ganska hyggligt signifikanta nedgångar i realräntorna, även de långa då, även om nominella stod i princip still. Och så naturligtvis korträntor ner, och så väldigt hög sannolikhet, eller ännu högre sannolikhet för en sänkning här i juni. Och jag tycker egentligen för oss här i Europa så är det här väldigt, väldigt bra, för att här behöver vi ännu mera räntesänkningar än vad man gör i Amerika. Men orosmomentet har ju liksom varit att mjuklandningen i USA kanske blir så mjuk så att man skulle ändra på någonting, och det gjorde man inte. Så jag tycker det är... Det tror jag också. Vi har haft 2 inflationssiffror här i januari och februari som varit lite högre än väntat. Men han tog ju bort dem, pratade om säsongseffekt, och la inte så stor vikt vid dem som han hade. Kanske hade han gjort det, så hade något annat tog dem. Men nu tyckte jag att han liksom, det är så det är. Liksom, det är lite bumpigt, men riktningen är ändå neråt på inflationen. Mm, precis det du säger här nu. Lite högre tal både i januari och februari, men att det är en lite skumpig resa, det kan vi höra Jerome Powell säga från gårdagen. The story is really essentially the same, and that is of inflation coming down gradually toward 2% on a sometimes bumpy path, as I mentioned. I think that's what you still see. We've got 9 months of 2.5% inflation now. And we've had 2 months of kind of bumpy inflation. We were saying that it's going to be a bumpy ride. We consistently said that. Now here are some bumps, and the question is, are they more than bumps? And we can't know that. That's why we are approaching this question carefully. Inga bumps på börsens väg i alla fall. Som Esbjörn sa, det här var precis vad långa aktiemarknaden ville höra. Jag hittade en tabell som fick ganska stor uppmärksamhet apropå det som Uffe var inne på, att man justerar upp BNP-prognosen, den övre inringade pricken. Där ser man decemberprognosen för BNP-tillväxten i år. Ganska rejäl uppjustering, men det påverkar inte ränteprognosen där nere. Alltså bättre ekonomi, men inte mindre räntehöjningar. Inte färre räntesänkningar, ursäkta. Tungan är rätt mun.
Vi kan gå vidare. Vi har flera räntebesked idag faktiskt. Norges bank, Bank of England och schweiziska centralbanken, om jag inte säger fel igen, kommer alla med räntebesked. Schweiz är först ut 9.30 när det här programmet tar slut. Det har snackats lite, Ulf, om att de skulle kunna gå först här. Ja, det är väl lite så. De har ju en stark valuta, så man behöver inte svara den på något sätt och sådär. Och är ju ett, det är möjligt att de skulle kunna vara först, men vi får väl se. Någon har pratat om Bank of England också, men stalltipset är väl om någon gör något så är det väl schweiziska centralbanken. De sa redan mår ganska bra. Ja, precis. Ja, nu mår de ännu bättre. Bank of England då, Jesper, någon reflektion där? Ja, men vi får väl se om de säger någonting spännande idag, men man kan väl konstatera att England har haft en lite intressant resa där de liksom hade en kraftigare ökning i inflation och större problem där, men rätt så bra statistik på senare tid och liksom väldigt snygg trend i nedgången för inflationen där. Så att, jag tror inte att det kommer några mirakel därifrån idag, men jag tror att det är en centralbank som kan bli spännande att följa under året. Spännande att följa är också nyemissionen i Nubia. Spännande, men inte så rolig för köksbolagets aktieägare. Det här, man ska ta in 1,3 miljarder kronor för emissionskostnader. Det här gör man genom en halv miljard nya aktier. Det finns 170 miljoner aktier innan. En rejäl utspädningssmäll, Ulf. Ja, 3-1, så äger du en gammal så ska du köpa tre nya då för 2,50. Aktiekursen i gårdagens stängning var ungefär 8. Får vi se hur det där tas emot. Det är känt liksom att de ska göra en emission, utan den nya emissionskursen här, och den är ju lågt satt, så det kommer väl bli press, antar jag. Det är ganska många teckningsrätter som kommer säljas här, och det kommer då sätta ner aktiekursen en del. Ja, det är en rejäl utspädning här för aktieägarna. Ja, det är det. Visst är det det, och de har ju verkligen hamnat liksom. Nubia gör en jätteinvestering samtidigt som marknaden, de gör ju kök då, så är ju rakt ner i källaren till följd av den låga nybyggnationen, och plötsligt att folk inte vill lägga 100 000 på grejer nu för tiden när räntan är hög. Så det blir väldigt jobbigt att gå in. Där på det, va? Ja, precis. Och den har man ju då sålt här. Man har gjort en sale and leaseback på det, men likväl så måste man ha in pengar för det där. Tufft. Väldigt tufft, men inte lika tufft som för Intrums pressade obligationsägare. De har anlitat rådgivare för att slå vakt om sina fordringar, som alltså utgörs av obligationer. Enligt Bloomberg, som rapporterar om det här, så är flera utländska ägare, bland annat Bain Capital och BlackRock, inblandade i den här åtgärden. Kanske inte så konstigt om någon vill plocka upp. Vi har pratat mycket om Intrum i dagarna. Ja, det har vi. Det började ju då med att den ena sidan plockar in sina rådgivare, och nu gör liksom, så att säga, Intrum som på andra sidan det där, och det kommer ju bli en kamp. Det är ju alltid jobbigt när liksom, nu gick ju Intrum upp, vad var det, 35% igår då, så nu adderades väl någon miljard i börsvärde där, men annars så ligger ju, sett till företagsvärdet, så ligger nästan allt på skuldsidan, så att säga. Aktiedelen är ju väldigt liten, och det är där striden står då om de här skulderna som bolaget har, och det kommer nog. Och det är ju stökigt, det där kommer ju liksom föras i hemliga rum och sånt där, och hur det utfallet där påverkar till syvende och sist aktiekursen. Så det är lätt att man sitter väldigt mycket på läktaren som utomstående. Vi hade vd-köp där igår, och som du var inne på, kraftigt uppgång i aktien. Vi hade Lars Söderfjell här som har köpt in sig på nytt och som vågar tro på aktien på en längre sikt. Tror du många nu, Esbjörn, som kommer våga in och gambla lite i Intrum här? Alltså, det har definitivt varit gambling under en lång tid här i den aktien. Alltså att andelen värde som ligger i aktier är ju, som nyss nämnt här, en mycket liten del. Bolaget har ju balansräkningsproblem. Vi har en behållräkning, rekommendation på den. Jag skulle inte våga ta en position i det här. Skulle vilja ha lite mer klarhet i vad som kommer att hända. Man kan säga att det är ju en väldigt räntekänslig affärsmodell, liksom hög skuldsättning, samtidigt som du har, ska vi inte kalla dem för kunder, utan de som de har fordringar på, så att säga, påverkas ju i sin tur då av hur den generella ekonomin utvecklas, som har påverkats i sin tur då väldigt mycket utav ränteuppgången. Kanske blivit svårt att liksom betala på de här gamla fordringarna när räntorna har gått upp, helt enkelt. Så att de är väl dubbelt påverkade där, och jag skulle nog vilja se lite mer klarhet i vad som kommer att hända med balansräkningen innan jag skulle våga ta någon position i den. Ja,
Och, det är ju, och sen så går ju klockan, och för varje sekund som klockan går så talar det ju emot och inte om i den här bataljen som håller på att ske då, liksom, för de måste ändå lösa sina lån framöver här. Så det, de är ju, de har ju ryggen mot väggen, och det är inte så roligt. Klarhet har vi fått i Avanza. Ja, Gustav Unger har blivit godkänd i Finansinspektionens ledningsprövning. Det här är ingenting vi brukar fundera så mycket på förrän nu. Men fritt fram att börja jobba på måndag. Grattis Gustav, grattis Avanza får vi säga. Mycket tekniska problem på sistone att hantera för den nya chefen. Och så har SEB höjt riktkursen för AB Volvo, men man har legat med köp. Sen vi gick i gymnasiet, va? Ja, men nästan. Vi har haft det väldigt länge i alla fall, så är det. Aktien hade ju smitit förbi den där gamla riktkursen, ja. Så att det är väl lite justering där som ligger bakom. En riktig tungviktare. Apropå tungviktare, Fredrik, hur går det i sumobrottningen? Ja, oh gud, det är så spännande här. Jag vill nästan inte stå i studion här när det händer saker. Takeru Fuji, som vi ser här, rookien, som har 11 raka vinster. Han kanske kan gå mot mästartiteln här i vår sumo i Osaka. Mycket spännande. Väldigt spännande. Nybro Hockey, sumobrottning i Osaka. Och nya börsbolag på väg in, va? Verkligen. Vi har både noteringar på vår sida, Atlanten, och även på andra sidan. Vi börjar kanske där med Reddit, för där har vi fått en teckningskurs, $34 per aktie, och en bolagsvärdering på närmare $6.5 miljarder. Verkar vara ett stort sug där borta för den här aktien. Vad känner du när du tittar på Reddits sajt? Jag tycker det känns lite som sajterna såg ut 1997, men det kanske, det verkar ju funka. Tar vi aktien så har inte jag alls läst några prospekt på det här, så jag tänker inte ge någon rek, men jag kan ju tänka mig att det kommer bli väldigt rusning upp och sen ner också. Man ska inte läsa prospekt, man ska läsa på Reddit hur, ja, man ska köpa Reddit-aktien. Och där verkar det vara vissa som vill blanka. Så det blir spännande att se hur den här tar sig an börsen idag. Det kommer säkert vara en enorm handel i den, får man anta. Hur viktigt är symbolvärdet då? Det här är ändå en ganska påtaglig börsnotering. Vi väntar ju på att det ska lossna i IPO-vindarna på något sätt. Ja, men det har det väl gjort nu egentligen, lossnat. Och det är ju inte så konstigt. Amerikanska börsen på all time high. Stockholm är inte så himla långt ifrån. Så att jag menar... höga värderingar på befintliga bolag är väl sånt som attraherar nya bolag, så har det alltid varit, och det är inte märkligt alls. Nej, det kommer, det är nu det ska komma. Tar vi förra IPO-hosten så var det strax innan 21, och sen så 22 så hade vi topp på börsen, så det är liksom när börserna går upp då är det lättare att sätta nya bolag på börsen, och vi kommer säkert se bolag som hämtar in pengar på andra befintliga bolag som gör en del, ska vi säga, emissioner till goda nivåer, så att säga, för bolaget, goda nivåer i alla fall. Jag vill nämna Carnell som noteras imorgon på Stockholmsbörsen. Jag tror att SCB är inblandade, så Esbjörn får njuta av ditt vackra ansikte och inte höra din röst när vi pratar om det här, men Uffe, några tankar om detta? Jag brukar skriva de här teckningsräkarna, men jag gjorde inte det på Carnell, utan det gjorde Jonathan Axelsson hos oss i tidningen tidigare i veckan här, och han tyckte att det var teckningsvärt, ett mer, ska vi säga, mer stringent konglomeratbolag, eller vad ska jag säga, förvärvsbolagen, än en del annat som har kommit in på börsen, hyfsat lågt värderat, han gillade ledningen också, så det är satt att teckna på den där också. Och det verkar ju vara ganska många som har gjort. Jag vill minnas att de har kortat tidsintervallet när man får teckna här, och det är väl en signal om att Esbjörn och hans kollegor redan har fått fyllt boken, som det heter. Ja, de jobbar hårt på banken. Vi kan väl nämna att det här är inte det enda bolaget vi har. Länge pratat om Klarna. Mm. Vi har Ola Roléns Greenbridge som också ska till First North, va? Och inte minst EQT-ägda Galderma verkar vi ha fått lite nya detaljer om nu på morgonen. Ska noteras inte i Sverige, men även om man har verksamhet i Uppsala. Det här är en pjäs som värderas till 147 miljarder kronor. Det där var gamla Kumer den gången i tiden bland annat, va? Ja, men det, så är det. Och det, som vi sa, så är det ju börsen. Riskvilligheten finns på marknaden, och då är det så att säga enklare att göra IPOs. Jag menar ni, Raymond Kavel, om de stora penseldragen får gärna flicka in. Nej, men som jag redan har nämnt, det är naturligt att det kommer nu, och det är naturligt att det kommer i branscher som är omtyckta på börsen.
Sådana som ja, uppskattas, det är naturligtvis det, där som det är lättast att komma in. Det måste finnas mycket skräp kvar också i min reflektion, eftersom vi noterade så mycket dåligt i förra vågen och mycket var på gång innan snaran ströps åt. Vi kanske börjar med de fina bolagen innan vi går vidare med byket, om begreppet ursäktas. Ja, så kan det vara. Vi har inte sett det här. Det har inte varit någon jätteislossning på Stockholmsbörsen än. Det är inte alls liksom i närheten av nivåerna 21-22 då. Men det kommer nog komma en del i vår, det skulle jag ta. Mm. Spännande, på tal om börsen. Vi kan väl ta och kika ut till marknadsstudion för att se de där rörelserna och se vad som händer där ute. Vi skickar över ljud och bild till Sofie. Stockholmsbörsen inleder dagen i dur och vi ser att OMX30 är upp 0,5%, nästan 0,6%, och är bra nära all time high. Det var ju rekord igår på S&P 500, så vi får ha koll på ifall vi tar oss upp till rekord även vi. Men om vi tittar på storbolagslistan så ser vi att Sinch stiger över 3%, även SBB är upp över 3% och Kinnevik rör sig där omkring, och Boliden är upp över 2%, så stora rörelser uppåt när 27 av 30 storbolag faktiskt stiger. I botten däremot så hittar vi Handelsbanken, men där ska sägas att de har ju utdelning och de backar i linje med den utdelningen. Och så ser vi små rörelser neråt för AstraZeneca, men annars så stiger storbolagen precis vid börsöppningen. Och stiger gör även Intrum som är upp 5%. Där så kan vi säga att flera av Intrums fordringsägare har anlitat rådgivare, det enligt uppgifter till Bloomberg. Intrum själva bjuder också in investerare till en uppdatering på måndag nästa vecka. Och 68% rabatt mot gårdagens stängning när Nobia genomför sin företrädesemission. Och inga rörelser i Nobia just nu. Om vi går vidare till teknikbolaget Sivers Semiconductor, så de tecknar avtal för $4,73 miljoner med europeisk halvledartillverkare. Och jag har inget avslut där ännu, men det ser ut att bli en rejäl uppgång för dem. Bravida stiger 3,5%. De tar order till datahall i Sverige för 500 miljoner kronor. Och sen en formalitet, men Essitys försäljning av Vinda är nu färdig i linje med vad som tidigare kommunicerats. Och på det spåret, Avanzas nyutsedda vd har godkänts av Finansinspektionens ledningsprövning och han tillträder på måndag. Och så är det ju en riktig börsnoteringsvecka. Värderingen på EQT-ägda hudvårdsjätten Galderma är färdig inför fredagens börsnotering. 53 Swedish franc per aktie och totalt värde på 147 miljarder kronor. Vi ser att EQT är upp 2% idag. På rekfronten, Volvo tappar köpstämpel från Pareto. SEB däremot höjer riktkursen från 285 kronor till 340. Även Kepler höjer sin riktkurs och Volvo är upp 0,5% idag. Och duvaktigt Fed driver upp guldpriset som nu handlas över $2,200 per uns. Men i kort, Stockholmsbörsen är väl i munter. Breda index är upp nästan 0,5%. Där det finns ett samhälle, där finns det brott. Krimrummet är podden som tar brottsligheten på allvar. Jag bjuder in landets ledande experter och tar upp aktuella rättegångsfall för att begripliggöra den kriminalitet som kryper allt närmare. Du kan knäcka ett eller några gäng, men det kommer komma nya och så kan vi knäcka dem sen. Men att du ska knäcka allt forever, det kommer aldrig ske. Det är infinite game. Lyssna på Krimrummet, en podd från Expressen med mig, Kim Malmgren. Har du också valt att bli egen? Då är det viktigt att skaffa en bra företagsförsäkring. Hos oss är alla småföretag stora och inga frågor för små. Swedeas företagsförsäkring är anpassad för mindre företag och täcker även sånt som din hemförsäkring inte täcker. Gå in på swedea.se/företag och jämför själv. Swedea. Stort tack för det. Jag var lite nyfiken på hur köksaktien, hur djup diskussion skulle vara i den handeln. Man ska inte ner till emissionsnivån direkt alltså. Den avskiljs ju inte idag, så den här matematiska nedgången som kommer när du liksom, då säger att den står i 7,50 nu och så ska du in med 7,50 till, då har du betalat 15 kronor för fyra aktier, då är det 3,75
på aktier så att säga. Det kommer det matematiskt bli när den avskiljs. Jag tror det är imorgon den du får liksom teckningsrätten, och det är då man kommer kunna sälja sina teckningsrätter och därigenom pressa ner aktiekursen. Sen kan det ju vara så att det händer någonting, att någon storägare börjar tro på det här, att det liksom är botten nu. Att det är inte så att det måste gå ner jättemycket, men matematiskt kommer det ju gå ner kraftigt imorgon till följd av att småsparare säljer inte redan idag då, så att säga? Ja, det gör det. Om du inte vill vara med och få några rätter så kan du ju sälja idag då, förstås. Ganska litet nedställt på det. Ja, faktiskt. Mm. Det är det. Men den har ju inte gått så bra innan dess heller. Så, men det har ju varit känt. Den tog en ordentlig smäll när man annonserade att man skulle göra nyemissionen. Ja. Och man har ju då vetat vilket belopp de skulle ta in. Ja. Så det enda var ju liksom antalet aktier det här skulle delas på egentligen, som var nytt. Så är det. Sofie nämnde guldet, det digitala guldet. Bitcoin har backat en del i dagarna. Jag fiskar upp den här grafen från Jim Bianco som visar amerikanska ETF-utflöden. Man har haft utflöden efter en lång tids inflöden förstås. Sen har jag legat vaken på natten och grubblat om det här bara är en naturlig vinsthemtagning eller någon slags signal på ett skifte. Det verkar vara det förra, för att nu har krypto rusat igen. Bitcoin är tillbaka på över 67 000 dollar. Och det var väl skönt. Jag tänkte att vi ska gå vidare till en annan, något helt annat, nämligen Scandic som har seglat upp som börsens mest blankade aktie. Det här är ju ett bolag som inte går dåligt, och vi har anledning att tro att blankningen inte är så pessimistiskt bottnad, eller hur, Esbjörn? Nu har inte vi någon bevakning eller rekommendation på Scandic, ska jag säga, men det finns ju så att säga en teori där ute som är ganska spridd att det handlar om arbitrage mellan konvertiblerna som finns, som kommer att antagligen lösas i höst, och aktiekursen som bidrar till en hel del blankningar. Jag tänkte att vi ska titta på en favorit i repris, Ulf, innan du får ordet. Så har Anders Wennberg varit här för några veckor sedan och förklarade just det Esbjörn är inne på. Det resonemanget lät så här. När konvertiblen konverteras i höst så kommer det väldigt många nya aktier. Och hedgefonderna, de äger ofta konvertibeln av ett par skäl. De vill få en kupong, en bra ränta. Ett obligationscase. Liksom. Obligationscase. Ja. Och sen så vill de få en billig option. På att köpa, eller på att den ska bli en aktie. Ja. Och om de inte har någon åsikt speciellt om aktien, utan bara vill mjölka ut optionsvärdet, då gör man någonting som kallas handla deltat. Eller man shortar bort deltat. Det vill säga, i optionen så den rör sig med aktien. Och för att neutralisera det så måste man blanka aktien. Innebär det att när aktien går bra att du måste öka blankningspositionen för att hänga med? Exakt. Så när aktien går upp genom strike price, då måste du blanka mer. Och sen när den går ner under strike price igen så köper du tillbaka blankningen. Och så går den upp över strike price så blankar du mer. På det sättet så hjälper optionen dig att köpa billigt, sälja dyrt. Lite och tekniskt. Om man ser det över en lång period, det här är en lång option, så kan man tjäna pengar på det varje gång aktien går igenom strike price. Mycket pedagogisk genomgång, men fortfarande ganska komplicerat. Ulf, det är väl ändå så att de blankar ju fortfarande den här aktien som har gått upp 25% hittills i år. Någonstans förlorar man ju pengar. Nej, det förutsätter att du äger den här konvertibeln, och då i höst här så kommer du få köpa, har du möjlighet att köpa Scandic-aktier till drygt 43 kronor. Den står i 58 idag. Så då är det ju liksom, om du blankar aktien och ligger lång då, äger konvertibeln, så har du ju ingen aktierisk i det här. Du liksom du kan ju återlämna dina blankade aktier genom att ta liksom de här aktierna du får på konvertibeln. Så du har liksom inget, du kommer liksom ligga i balans där. Och då blir det ju så här, och sen så det kan ha att man liksom ska hålla på och räkna på olika värden då, på liksom optionspriset på liksom konvertibeln och aktien och sådär. Men jag tror att det kan nog finnas en del också som liksom väljer att lösa in. Du säkrar ju vinsten om du blankar aktien och äger konvertibeln, så säkrar du ju de 14 kronorna i vinst där, så att säga. Och den har ju gått väldigt bra, den är upp 25% i år, så jag tror det kan finnas en del sånt också.
Det är ganska mycket, men man tittar ofta på blankningsstatistiken och tänker att nu är folk pessimistiska, men det är ganska många bolag där man inte har någon särskild syn på aktien, utan det är en del av en strategi. Det kan vara mellan A och B-aktier att det dyker upp, att om den är alldeles för liten eller alldeles för stor jämfört med det historiska snittet, så kan man hålla på och blanka och köpa den andra och räkna med att allt ska bli som vanligt igen och sådär. Så det är inte bara, ska vi säga, klassisk nakenblankning eller vad vi ska kalla det som ligger till grund till det här. Ja, det är en tydlig förklaring då till tittarna varför Scandic är börsens mest blankade bolag. Jag undrar, vad händer i höst då när de här konvertiblerna löper ut? Nu när aktien har stuckit upp så rejält sedan i höstas på Scandic. Vad kan man tänka sig händer då? Det som bolaget har sagt då, Scandic Hotel har ju tjänat bra med pengar nu några år sedan pandemin här och är väldigt lågt skuldsatta. Har väl egentligen en nettokassa om du justerar för konvertibellånet. Och då har ju de varit ganska tydliga, Jens Mathiesen, med att man kommer hantera det där genom ett återköpsprogram eller på något sätt. Man vill inte, man behöver ju så att säga inte, man är överkapitaliserad idag och det är man för den anledningen. Om man skulle vara tvungen att lösa konvertibeln, om aktien går under 43 spänn igen, då måste ju Scandic liksom betala pengar för konvertibeln. Men nu ligger man så långt över så de väntar väl och ser vad som händer, men Scandic kan vara ganska tydliga att de inte vill liksom ha in en massa nya aktier på marknaden över tid, utan man kommer försöka hantera det där på något sätt. Bra. Jag kan tänka mig att signalvärdet från ett eventuellt återköpsprogram från Scandic kan nog bli lite extra bra, eftersom det har den här lite förvirrade bilden skapat av IFRS, där det ser ut som att det är ett jätteskuldsatt bolag, fast det egentligen inte är då, framförallt inte kommer att vara det efter konvertlösen då. Om man då kommunicerar en sån här sak så får det liksom kanske lite extra så där signalvärde i just det fallet. Och det är, jag vill minnas att det är i oktober någon gång som konvertibeln löper ut. Och när vi pratar blankning och skuld, det kan bli en segue in på fastigheter och Neobo, ett utskällt och misstrott bolag som du tror kan vara värt att kika lite närmare på. Ja, men absolut. Det är ju en ny köprekommendation från våran sida. Och fastighetsbranschen generellt, om jag börjar där då, på en allmänt sett dyr börs, det uppfattar förväntansbilden på vinsterna som i alla fall inte låga utan snarare åt det höga hållet, så sticker ju fastighetssektorn ut som en ganska så lågt värderad bransch generellt, som dessutom är den största vinnaren på den ränteutveckling vi har haft under de gångna månaderna och förmodligen kommer att få se, och fick ytterligare stöd för med Fed igår. Och inom fastighetsbranschen är det ju ganska stor skillnad i värdering också, där bostadsfastighetsbolagen verkligen sticker ut med stora rabatter emot substansvärdet. Och det kan ju vara irrelevant med en stor substansrabatt om man tror att det kommer att bli jättestor utspädning på grund av nyemissioner, eller om man tror att bolagen liksom inte kommer att klara sig igenom högräntemiljön, eller att värdena som de redovisar är felaktiga, för höga. Vi tror ju inte det. Neobo då, som är den vi har bevakning på här, är en av de med störst rabatt, över 60% rabatt mot substansvärdet. Vi tror inte att det är några nämnvärda fel egentligen i deras värdering av fastigheterna, utan har, om vi blickar några år framåt, så tror vi att substansvärdet ligger kvar där runt 44 kronor, det är ner 2 spänn från dagsläget. Så att över lång tid så ska ju tillgångar värderas ungefär på samma vis på börsen som på andra platser. Det är för att vi har höga värderingar av techbolag i Amerika idag som sådana strömmar in till börsen. Mm. Om du har rabatter mot, ska vi säga, riktiga värden som faktiskt är det som gäller utanför börsen, där det är rabatter på 50, 60, 70%, ja, de bolagen kommer ju att försvinna från börsen. Det kommer ju att bli färre sådana bolag, och så tills dess att du får en sån brist på dem att du får samma prissättning ungefär på börsen och marknaden utanför. Ska man göra det ytterligare en liten twist då, så vi tror ju dels att de klarar räntetäckningsgraden, att den bottnade i fjol på 1,7 gånger, att det blir lite grann bättre de närmaste åren här. Bostadsfastigheter har ju inte haft en lika fantastisk hyresutveckling de senaste åren som kommersiella lokaler. Men i gengäld så räknar vi med att man får desto bättre hyreshöjning för nästa år. Att man helt enkelt smetar ut den här inflationseffekten kanske över 3 år istället för 2 som det var för kommersiella lokaler. Så den kommer, men det tar lite längre tid, och
En diskussionspunkt här är väl kvaliteten på fastigheterna, att det skulle vara dåliga kåkar med hög vakansgrad, men det är mer en väl inpris att tolka det som, eller hur? Ja, det tycker vi absolut. Du har ju liksom en värdering per kvadratmeter runt 13 000 kronor, samtidigt som nybyggnadskostnaden kanske är 30-40. Och det till stor del ligger i orter som inte är att beteckna som, så att säga, avfolkningsbygd, utan liksom småstäder med ändå en positiv underliggande utveckling. Sen är det som så att naturligtvis att det finns ett renoverings- och investeringsbehov i de här fastigheterna. Men de jobbar på med det, och man kan vända det där till någonting positivt också. Vi tror ju faktiskt att det kommer att göra att deras hyresutveckling blir lite extra bra, just för att du får då betalt för renoveringar som du gör, och även kan sänka vakanserna lite grann. Ja, så ska man komma ihåg att deras vakanser är mer då på den kommersiella delen. Det är ett bostadsfastighetsbolag, men du får ju ofta med något butiker i bottenvåningen och så vidare. Ja, för det kändes som vakansgraden på 5,4 känns ju ändå lite för hög när man jobbar i sådana orter där det inte är en utflyttning generellt sett. Ja, nej, men det finns förbättringspotential som vi ser det då. Ja. Och räntetäckningsgraden där, 1,7 i fjol tror vi att den bottnade på, och sen tror vi att den blir lite grann bättre framöver. Och det är väl så att säga tillräckligt. Det finns väl någon, nu sitter ju inte jag på kreditsidan inom banken, men jag vet att det finns så att säga diskussioner om att någonstans 1,5, det ska man gärna vara över om man är inom bostadsfastigheter. Då ska man komma ihåg att bostäder är ju ett, så att säga, lite mer stabilt segment än en del annat, så att du kan ha lite lägre räntetäckningsgrad där. Ulf, har du någon tanke om Neobo? Nej, inte om Neobo har jag faktiskt inte tittat på, men bostäder har ju gått från att vara liksom väldigt tryggt och hett och hade en låg, betalades till låga gilder, alltså höga priser då, för att det var så tryggt. Och sen så är det klart att när ränteuppgången kom så pressades ju de med lägst gild förstås, för då helt plötsligt så hade du köpt något. Nu betalar vi inte Neobo 3-4% i yield för sina, men i Stockholm gör man ju det, och det är klart att finansieringsräntan 4%, så blir det ju tufft ett tag innan man har fått upp hyrorna och räntan går ner. Annars så brukar man ju prata om att just bostäder är det tryggaste. Det är liksom, därifrån jag kom i Kalmar så ser man en otrolig, så att säga, varenda sån här hamburgerrestaurang slår igen nu, och det är klart att det är inte så lätt att fylla de där lokalerna, men om det är någon som flyttar ut från en bostad så brukar man ändå få in en ny hyresgäst efter ett tag. Inte lika unika bestånd alltså. Jag tänkte vi ska notera kort att Intrum verkar vända ner med besked, handlas ner 6% nu. Vi ska titta mer på aktiemarknaden i form av ett besök till Studio 2 och Sofie Gräsberg. Ja, det är muntert på Stockholmsbörsen som stiger 1% nu på morgonen. Och tittar vi storbolagslistan så ser vi att majoriteten av storbolagen, 28 av 30, stiger. Och det är stora rörelser uppåt. Vi ser att SBB är upp närmare 4%. Och det går starkt för fastighetssektorn. Även Balder, Castellum och Fabege stiger alla mellan 2,5, 3 och närmare 4%. Tittar vi vidare på storbolagslistan så ser vi att även Boliden är upp över 3% och Kinnevik, även ni berör sig där upp. I botten däremot så hittar vi ju Handelsbanken, men det ska sägas att de ligger i botten eftersom att de har utdelning, och de backar faktiskt inte fullt lika mycket som utdelningen. Om vi går vidare så, precis som vi konstaterade i studion, Intrum har vänt ner och backar nu lite drygt 7%. Och Nobia ser vi inga större rörelser i idag ännu. Men om vi går vidare till teknikbolaget Sivers Semiconductor så tecknar de avtal för 4,73 miljoner dollar med europeisk halvledartillverkare. Och den aktien är upp 13,5%. EQT är även de upp, och där har vi ju fått värderingen på deras hudvårdsjätte Galderma. Och det är inför fredagens börsnotering, och det blir 53 Swedish franc per aktie, vilket ger ett totalt värde på 147 miljarder kronor för det bolaget. Medicinteknikbolaget Mentis uppdaterar sina finansiella mål till en omsättningstillväxt om 20-30% per år, och aktien stiger 2,5%. Och Volvo är upp 0,5% ungefär. Där så har de ju tappat köpstämpel från Pareto, men SEB och Kepler höjer sina riktkurser. Och guldpriset är fortsatt upp över 2200 dollar per uns. Men i kort, bra muntet på Stockholmsbörsen som är upp 1%.
Han faller 12. Ja, då är vi tillbaka här i studion. Tack för det, Sofie. Alltid trevligt med en Stockholmsbörs som kastar sig över procenten. På tal om goda utdelningar eller goda aktiekurser idag så har vi hittat Embracer som inte var med på skärmen där och även Afri som stiger 5%. Afri har fått en höjd rekommendation av DNB. Ulf, vad studsar du på? Nej, men att det är grönt överallt egentligen, och de som inte är gröna, Handelsbanken och Axfood lämnar utdelning, så justerat för dem så är de också upp då. Utan och tar vi Embracer så är det en högbeta aktie, och i goda tider så stiger den mer än börsen, och i dåliga tider faller den mer än börsen också lite grann. Den rör sig, det är ju liksom 5% är mycket, men det är inte många, jag tror de har rört sig 10% upp och ner här två gånger i alla fall de sista 5-6 handelsdagarna. Så det är den typen av aktier. HB verkar inte vara ner riktigt lika mycket som utdelningen. Jag minns inte hur SEB gick igår på sin utdelning. Nej, jag kommer ungefär till i linje med det, tror jag. Har vi någon reflektion kring traden på utdelningsdagen? Utan att prata om SEB specifikt kanske. Nej, 13 spänn utdelningen är ner 12, så den stiger då 1% justerat för utdelningen, och börsen är upp 1%, så det verkar ju liksom harmoniera, tycker jag. Sen så är det här, ska det bli spännande att se, för just bankerna delar ut så väldigt mycket pengar, och då kommer aktiekursen ner i pris, så jag kan tänka mig att man uppfattar dem en synvilla möjligen då, eftersom det har försvunnit pengar ut i banken i form av utdelning, men att den upplevs som billig igen när man tittar på P/E-tal, så den kanske kan stiga efter en sån här utdelning när den är dragen. Men det tittar vi på se. SEB, det är inget rally idag i alla fall, man är uppe 1% ungefär efter utdelningen igår. Och sen ska ju bankerna en dag som denna, nu är det väl inte jättestora rörelser på den svenska räntemarknaden, men om räntorna går ner så är det negativt för bankernas räntenetto, så då ska de pressas lite om man nu förväntar sig snabbare sänkta räntor än innan Powell pratade igår kväll. En aktie ska kosta som en pizza i Karlstad, sa Lars Wingefors när han gjorde split i Embracer en gång i tiden. Nu har ju aktien handlats ner väldigt mycket. Billiga pizzor kanske. Många som har gjort den reflektionen. Bitcoin-pizzan är däremot dyr, kostar flera miljarder. Från pizza till halvledare tänkte jag vi skulle gå för. Esbjörn, ni har lanserat ett cert väl med många av de här amerikanska hetingarna. Ja, men absolut. Både amerikanska och europeiska halvledarbolag. Det är någonting som är, ja, vi har ju lite brist på den sektorn i Sverige och så. Men det är en väldigt, väldigt spännande bransch som spås dubblas i storlek ungefär till 2030. Och inom den finns det ju många olika segment, och det är liksom, den har varit historiskt starkt växande och kommer sannolikt att vara starkt växande i överskådlig tid här då. Och det certifikat vi har gjort då, där vi har valt ut tre segment av halvledarindustrin som vi tycker känns extra spännande. Det är dels då AI som representeras bland annat av Nvidia, som är extremt känt. Tror inte det behövs ytterligare kommentarer på det. Men man ska notera här att Nvidias extrema börsuppgång är ju primärt driven av att vinsttillväxten. Du har ju haft en upprevidering av 12 månader framåt, blickande vinstprognoser på runt 500% på drygt ett år, samtidigt som aktien har gått upp lite grann mer än så. Men det är liksom inga extrema värderingsmultiplar på den ändå. Sen har vi en tredjedel av den här certet ungefär då, som ligger i underleverantören av utrustningen som behövs för att tillverka halvledare. Och det är liksom en spännande del av den här branschen, för det är bara egentligen 5 bolag som är riktigt dominerande underleverantörer. Sen finns det ett antal andra inom olika nischer, till exempel Atlas Copco känner ju vi till då. Men du har 5 bolag som är dominerande i det här certet, ingår 4 av dem. Och det inkluderar till exempel holländska ASML och amerikanska Applied Materials. Och sen den tredje delen av det här, det är bolag som starka på halvledare till bilar och för elektrifiering. Och det som vi ser är ju så att säga att både övergången från förbränningsmotorer till elbilar, som faktiskt fortsätter även om den går i något långsammare takt än vad man trodde nyss, medför att du ökar halvledarinnehållet per fordon. För det är mycket mer, behövs mycket mer reglera elektriska flöden och så vidare i en elbil än i en bensinbil då. Och sen ovanpå det har du ju då här tillväxten inom säkerhetsrelaterad utrustning och infotainment i fordonen. Så att tittar man på då till exempel Infineon, som är en av aktierna som ingår här då, som är störst i världen på halvledarkomponenter till bilar, så de ser då en trippling utav värdet per bil
vad det gäller halvledarinnehållet mellan idag och 2030. Delvis drivet av elektrifieringen och delvis av då ökad autonomi i bilarna och infotainment och säkerhet och så vidare. Låt som vi kommer få ännu mer dyra bilar, men det är en annan, ett stickspår. Vi ska avsluta sen med en liten repris, eller hur? Mm, vi kikar på vad man gjorde i vårt systerprogram Börskoll igår. Björn Odlander gästade från HealthCap och han tog bland annat upp en utbombad gammal favorit från Oncopeptide. Så vi lyssnar lite till det och snackar lite health sen. Och värderingen har ju också förändrats. Det var ju värt 20 miljarder kronor när det var på topp. Och nu är det värt 400 miljoner. Mm. Och det är klart, om man nu är på väg att lansera på en marknad där man räknar med att kunna sälja för kanske 1,5 miljard kronor, så är det ett ganska attraktivt case vid dagens aktiekurs. Det är klart, det hade inte varit attraktivt när kursen var 200 kronor. Men i dagens läge, med den säkerhet man har nu med godkänd produkt, så anser vi att det är ett mycket attraktivt case. Attraktivt case i Oncopeptides, jag vet inte det, men det är intressant att man har en annan riktning, inriktning och en annan prislapp. Hela den där intervjun kan du se i vanlig ordning på di.tv. Jag noterade också igår, apropå Novo Nordisk och hälsotrender i Europa och annorstädes, så har amerikanska staten verkar vara ovillig att subventionera allt för mycket fetma-medicin. Amerikanska kongressens budgetkontor, CBO, har analyserat huruvida en täckning av fetma-läkemedel från sjukförsäkringsprogrammet Medicare skulle gynna amerikanska statsfinanser eller inte. Slutsatsen verkar vara att priserna är för höga. Det är ju ganska dyrt att ta de här vägbehandlingarna, vad jag förstått. Jag vet inte om det här kan liksom pysa ut fettbubblan, trenden är fortfarande väldigt stark. Tror jag inte. Vår syn är ju att det är ju så här att Novo, och för den delen Eli Lilly som vi inte följer då, de har ju mycket mer efterfrågan än vad de klarar av att hantera. Och det är från välbetalande och privata betalare. Och det brukar alltid vara sämre priser då i Amerika när offentlig sektor köper in det här. Så att vår syn är väl att i närtid vill man ändå inte ens sälja till den offentliga sektorn där, utan du ser till att få upp produktionskapaciteten och sälja så mycket det går till det privata, och sen om några år när vi är i ett annat läge kanske, så kanske det potentiellt är mer intressant. Och det är väl också rimligt att anta här att, för nu är det ju en så att säga två spelarmarknad där du har en stor utbudsbrist. 2026 kommer väl tredje konkurrenten in, någonting sånt där, och sen så kommer det väl antagligen ytterligare ett antal under åren därefter. Så blickar vi framåt ett antal år så kan det ju vara en flerspelarmarknad och kanske lite andra priser som förändrar den där kalkylen. Man ska komma ihåg i den här kalkylen dock att du minskar ju också risken och kostnaderna för en väldig massa olika sjukdomar, liksom kardiovaskulära problem, knä- och ryggskador och så vidare som är associerade direkt med fetman. Så att det finns så att säga positiva bieffekter. Sen får man inte dem direkt. Det där är ju liksom ett litet dilemma, att du ska ligga liksom och betala då för att folk ska gå ner i vikt under ett antal år. Och sen först efter ett antal år så har du då besparingarna från att vara bra att de inte fick hjärtinfarkt och så vidare och så vidare. Och ganska tuffa uträkningar kan jag tänka mig där. Men på den här nyheten igår i alla fall så stack ju Eli Lilly ner med 2% i liksom ett ras. Sen återhämtar hon sig och går flätt idag. Jag ser Novo Nordisk däremot är ner ungefär 2,5%. Vi är inne på det här. Det är svårt att räkna på de här sakerna och det är långsiktiga planer. Men ja, har du några tankar, Ulf? Hamburgerrestaurangen i Kalmar har ju redan slagit igen. Ja, precis. Det behövs inte lika mycket. Jag vet inte om Novo har lyckats sälja till Kalmar än. Det är en fantastisk utveckling de har gjort. Liksom. Det var, man liksom såg Novo som ett diabetesbolag och så plötsligt så ändrade de karaktär. Då, liksom, det här dök upp för ett antal år sedan. Och vi får väl se vad som händer. Alltså, marknaden är ju... Det finns ju en tendens, tycker jag, i aktiemarknaden, och det är ju den som lever på att dra ut alla trendlinjer rakt upp i sfären här. Och det, så brukar det ju aldrig vara. Backar man 15-20 år, tar vi Nvidia som jag tittade lite grann på, så med då rörelsemarginaler på 75-77%, och tror man på marknadsekonomin och att vi liksom kommer på nya grejer hela tiden, så ska man ju inte ha sån hög lönsamhet som man har liksom, och det som Novo Nordisk då, som först ut liksom. Där ska ju, som Espen var inne på, konkurrensen fixa det där så vi inte har den extrema överlönsamheten över lång tid. Sen är ju då Novo
Och Nvidia är värd sin överlönsamhet just nu då, för de har skapat fantastiska produkter. Gabriel, vet du vad de inte kommer kunna ge sig på Novo och Eli Lilly? Det är Sumo. Sumo. Där behöver vi stora karar. Och fyra stora karar ska tacka för sig och den här sändningen medan vi njuter av de här färska osäkra bilderna. Lycka till, missa inte Börskoll klockan 14. Jag vet inte om det blir mera Sumo just där, men det blir annat intressant innehåll Börsmorgon. Jag är förstås tillbaka igen samma tid, samma kanal imorgon. Tack för idag. Tack. Ska några små tassar flytta in hos dig? Hos Trygg Hansa får din valp eller kattunge 25% rabatt på försäkringen första året. Läs mer och teckna djurförsäkringen på trygghansa.se. Trygg Hansa. Trygghet för livet. Hej Coop-medlem. Vi vet att du gillar att göra bra affärer. Så vad sägs om 3 paket nötfärs för 99 kronor? Det räcker till många goda middagar. Och du, för bara 10 kronor burken får du sill till påsklunchen också. Du hittar helgens bästa medlemsklipp på Stora Coop. Vi ses!